Här har vi då en tekniskt ocirkulerad tetradrakt från Aten som då är präglad och utgiven mellan 450 och 404 före Kristus. Och det här är ju då det mest ikoniska, klassiska, antika myntet från Grekland med ugglan på ena sidan och Athenas, alltså skyddsgudinnan Athens högervända bild med en hjälm och en plym här i liksom på toppen då. Så att för dig som samlar vackra, historiskt intressanta objekt så är det här ett måste i din samling. Det som är intressant med Aten är att allt det här som vi ser på film, allt det vi lär oss i skolan utspelas under den här tiden. Kriget mot perserna, kriget mot Sparta, de forna allierade då, Sparta och Aten går in i ett otroligt förödande krig, det Peloponnesiska kriget under den här tiden och de grekiska dramerna, alltså det som vi läser om de här hemska historierna emanerar från den här perioden. Klassiska slag som slaget vid Thermopyle, slaget vid Marathon, slaget vid Salamis. Alla de här krigsskådeplatserna utspelas under den här tiden mot det persiska riket med Sparta som allierade och Aten då träder fram som en supermakt vid den här tiden. Man kontrollerar hela Egeiska havet genom sin flotta där man då får de små stadsstaterna att betala tribut då för att skydda dem mot perserna och hålla den här stora flottan igång då som naturligtvis kostar oerhörda summor pengar. Man har rika silverfyndigheter eller rika silvergruvor där man kan med hjälp av de här silverfyndigheterna kan finansiera en stor del av sin krigsapparat och det här är det ett mynt som man då präglar med de här silverskatterna. Och statskassan då, den förvaras då i Parthenon som är deras central bank då. Så att för dig som söker ett fantastiskt objekt i en fantastisk kvalitet från en tid då hela den grekiska stadsstaten bildas som uppstår som ett begrepp också då är det här en fantastisk representant då. Kvaliteten är underbar, den har fullt bevarad präglingsglans, den har egentligen inget slitage utan det är ett lite hanteringsmärken och lite kabinettslitage på de högsta partierna då. Så jag kan varmt rekommendera det här myntet, det finns upplagt på min hemsida. Och ja, det är inga fantastiska summor så där. Du får ett sånt här fantastiskt mynt för under 15 000 kronor. Okej, tack ska ni ha. Hej!